Vor den Heim noch! Schön sehr! Komm her, ein Speer! Oh, du hast Speer, du bist ein Optomerler! Du hast drum, bist du toll! Hallå! Hej, det är bara jag! Varför är du så tidig? Var du med ansiktet? Jag hamnade med köket, förlåt mamma. Det ser ut som att han har slagit dig! Men kolla! Vad fan har du gjort då? Vad hände? Jag ramlade med cykeln. Du ramlade inte med cykeln! Jag vet det! Du kommer hem med sådana där varje dag. Det är inte så att du ramlar med cykeln varje dag. Men... Eller har du så dålig balans? Ja. Gå och ställ dig i ditt rum! Ja, men jag ska bara tvätta om det först. Och innan du ställer ditt rum kan du lika gärna ta toaletten! Ja, mamma. Och vad är du på med? Drick inte ur flaskan! Ja, mamma! Varför gör du det här? Du måste göra det! Pappa är inte här! Nej, det är mitt fel att han knackar i hälsen! Kej, gå med ditt rum! Nej, nej! Nej, varför gör du så? För du är ful! Och städa brorsans rum också! Nej! Jo! Ja. Tvinga mig inte att komma upp dit! Frukost. Fy. Jag blev bortskämd i morse. Det var så gott. Då går det! Stäng skit min mamma! Pissa på det! Pissa på det, säger jag bara! Pissa på det! Det är din jävla hora! Min morsa... Jag är inte sjunga. Hallå?
Ja, det är jag. Jaha. Okej, jag förstår. Ja, vänta, han kommer nu. Ja, ja. På återseende. Hej då. Gissa vem det där var? Nej, jag vet inte. Din fröken. Hon har sagt att du inte var på skolan på 3 månader. Är det sant? Nej. Är det sant? Är det sant? Ja, det är sant. Är det sant? Ja, det är sant. Ut! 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 Oh.